Margareta Cederfelt. Ja, hej, det här är Erik Johansson. Jag ringer för jag skulle vilja fråga lite om det här NATO-värdlandsstödsavtalet som röstades igenom här. Då får du fråga väldigt, väldigt snabbt för jag är på väg på ett möte. Låt Okej, höra. ja. Hur ställer sig ni er till tortyr? Vi är inte för tortyr, självfallet. Jag är inte för tortyr och inte Moderaterna heller. Nej. Okej, men ni samarbetar med NATO som tillåter att USA använder tortyr. Hur har ni resonerat runt den frågan? Vi försöker också påverka, vi arbetar i olika sammanhang för att också påverka USA när det gäller tortyren. Vi Är det... samarbetar även med andra länder. Ja, just det. Som till exempel så vet du säkert om att EU har avtal med ett stort antal länder som också tillåter tortyr, vilket vi försöker påverka naturligtvis Är det ett till bra sätt att att påverka avsluta att tortyren. knyta närmare band med NATO? Vad sa du? Är det ett bra sätt att påverka detta att knyta närmare band med NATO? Ja, jag tycker det är bra att vi knyter närmare band med NATO, därför att det handlar också om att vi ska kunna försvara vårt land. Okej, Tycker inte du det? så du menar att man kan Nu. acceptera tortyr om det gagnar försvaret? I så fall så borde vi inte vara med i EU heller eftersom EU har avtal med länder som tillämpar tortyr. Jo, Tycker men du det? nej, jag tycker inte vi borde vara med i EU. Jag tycker vi borde vara kategoriskt Ja, emot men det tortyr. tycker jag. Jag tackar dig så mycket för samtalet. Tack.